Hejsan! I den här lilla videon ska vi titta på det här med synfel och hur man kan lösa det med hjälp av optik. Och framför er har ni då en skiss på ett öga. Och jag använder laserstrålar här. Precis som vanliga strålar så går de ljusstrålarna rakt fram. Och då hade de inte kunnat brytas på näthinnan som vi har här bak. Och vi hade inte fått en skarp bild. Vi behöver ha fokuset på näthinnan. Och jag ska visa hur vi löser det. Alla människor har en lins i ögat. Och linsen bryter ljuset. Alla har en konvex lins i sitt öga. Och den bryter ljuset inåt så att fokus hamnar nu här. Och det ska träffa näthinnan för att bli en riktigt skarp bild. Men hos vissa personer så hamnar inte fokus på näthinnan, utan det kan hamna framför näthinnan. Som i det här fallet. Och då är personen närsynt alltså. Det betyder att man ser relativt bra på nära håll, men suddigt på långt håll. Det är oftast vanligast hos yngre människor. Jag har fått en fråga också om närsyntheten påverkas av ja, hur vi använder ögonen, och det har faktiskt studier visat att väldigt många barn i den moderna delen av världen använder iPads och sånt, och då tittar de på en bild nära under väldigt lång tid och får inte då öva upp det här långt att se på avstånd. Så att närsyntheten har faktiskt ökat kraftigt. Men ibland så ror man inte för det, man är närsynt helt enkelt. Och det här måste vi ju lösa på något sätt, för nu ser man suddigt på långt håll. Även om man ser bra på nära håll. Och till det använder man en negativ lins hos optikern. Ska vi se om vi tar in den här bilden. Den buktar liksom lite inåt. Det här är en konkav lins. Så jag sätter den konkava linsen framför. Och då ser ni att fokuset hamnar längre bak på näthinnan. Jag tar bort den konkava linsen. Framför, jag sätter tillbaka den konkava linsen. Ja, det ska hamna på näthinnan. Och här syns det ganska tydligt vad som händer i den konkava linsen. Ljuset kommer och sen bryts det utåt lite grann. Framförallt där uppe ser ni att det bryts utåt lite grann. Innan det bryts in i linsen. Och då flyttas fokuspunkten bakåt. Och vi ser skarpt. Det här kan man lösa antingen med glasögon eller kontaktlinser. Okej, vi tittar på det andra vanliga synfelet som ofta inträffar när man blir äldre. Linsen har svårare att ändra form och den bryter. Fokuset ligger nu bakom ögat, där. Och det betyder att man har svårt att se på nära håll. Det är suddigt på nära håll. Man flyttar liksom bak tidningen eller det man läser och man löser det då enkelt med läsglasögon, eller så går man till optiken och får en slipade glasögon som anpassar precis till ditt öga. Så om man är översynt eller långsynt, vad heter det långsynt? Översynt, åldersynt heter det, förlåt. Översynt eller åldersynt, långsynt är något annat. Då hamnar fokuset bakom näthinnan. Så det, man ser alltså suddigt här för att fokuset ligger inte här. Och det löser vi med hjälp av att sätta dit en likadan lins som finns i ögat. En konvex lins. Så här. Minnesregel är den växer. Den buktar liksom tjockast på mitten. Och den kommer ju bryta in ljusstrålarna. Så vi testar att sätta den här. Och nu blir personen jättenärsynt. Så jag var en dålig optiker. Får nog ta en mindre konvex lins. Den här är också konvex. Buktar inte lika mycket utåt. Så. Och nu ser ni att fokuspunkten har flyttats framåt. Jag tar bort den. Fokuset är bakom. Jag sätter tillbaka den. Fokuset är framför. Så löser man översynthet eller åldersynthet med hjälp av en konvex eller en positiv lins. Och det var allt jag hade att säga om de två av de vanligaste synfelen och hur man åtgärdar det. Samt vad det finns för två olika typer av linser och lite vad brännpunkt och fokus är.
Tack för att ni tittar. Hoppas att det här var till någon hjälp.